Då ska jag beräkna värdet av det här uttrycket, 2A plus 5B, när A är lika med 10 och B är lika med 5. Och det jag ska göra då är att byta ut A mot en 10 så Jag får då 2 multiplicerat med 10 adderat med 5 multiplicerat med B som är en femma. 2 gånger 10 det är 20 adderat med 5 gånger 5 som är 25. Så svaret här blir 45.